making a video. Alltså shit, 40 mil rekvisita, alltså 40 mil läsk. Gangsterrap video egentligen. What's up? Det här är zombie video, Subztain. Går skitbra. Vad heter du? Stina Bergheim. Varför är du här? För att det är kul. Tack. Ja. Titta upp. 40 mil snus där borta. Fan, har du inte bakat den än? Vad fan? Vad heter du? Jag heter Janne. Hur gammal är du? Ja, det vet jag inte, för jag är så gammal så. Vad heter du, Imre? Imre. Vad heter du mer än Imre? Stav. Och i ett ord så blir det? Imre Stav. Okej. Signalen. Nu är det uppställning här. Det här är Malten Persson, va, som går ut först här, va. Så där, ja. Bra start alltså. Han kommer iväg ordentligt. Ja visst, de här killarna går ju ut och är 100%, va, och sen så ökar de, va. Okej. Okay. Ja. Hur gör man det? Ökar från 100%? Hur? Jaha, det kom nästa signal. Det är hans konkurrent här. Fan, det är Belgien, va. Ja, på sin fyr. Vad heter du? Peter Lundmark. Peter Lundmark. Varför är du här? Jag dricker pils när jag ser ut som en zombie. Hej babariba, fuck the world. Zombiestjärna, vad heter du? Jag heter Christer Högberg. Hur många filmer har du med? Ja, 7 tror jag. Ja, det är bra. Oj, oj, men nu kan du springa. Oj, oj, oj. Och nu bråttom, nu bråttom. Aj, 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 aj. Och nu bråttom, aj, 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 aj. André Lundman är det. André Lundman, tjena. Första gången du är zombie? Tragiskt nog nej. Vad heter du? Stefan Österman. Hur stora skor har du? 45. Ja, det är bra. I can get to sleep. Think about the implications of diving in too deep. Impossible. Vad heter du? Bo Engdahl. Varför är du här? För att jag blev inbjuden. Tack. Undrar om den här är på. Nu man kan se det. No. Ja. Åh, lite skitnödig. Nej då, jag stannar efter ett tag. Robby, vänder du kameran åt rätt håll? Ja, men jag ska bara följa med typ halva backen upp. Ja, och vänd på sen då! Oh,
Vad heter du? Ida Hansen. Tog det lång tid att sminka dig? Ja. Du blev jätteläskig. Vad heter du? Mimmi Fiala. Ja. Vad heter du? Katja Juntunen. Och vart bor du någonstans? Grupp, gå upp! De hör ingenting. Avbryt! Ja. Vad heter du? Julia Lindgren. Hej Julia, vad kul att du är här. Vad ska vi fråga henne? Får du dricka öl? Ja, det är bra. Hej, vad heter du? Johanna Granholm. Johanna Granholm, coolt. Var går du i skolan? Yrkesbruk. Ja, men det är bra. Fan, en bra trusam människa. Fick du ett sms? Nej. Ja, bra. Bra. Namn? Sabine Ström. Hej. Hej. Har du någon bra fråga? Jag har slut på dem, känner jag. Jaha. Favoritmaträtt? Oxfilé. Vad heter du? Evelina Törnqvist. Evelina Törnqvist. Hur många S är i ordet Svensson? Tre. Yay! Vad heter du? Nätan. Nätan. Ser du verkligen någonting på höger öga? Nope. Tack, bra. Heter? Hej Sara. Hej Sara. Välkommen. Ta en stol, sätt i soffan tänkte jag säga, men... Vilket är ditt favoritband i hela världen? Och då måste hon tänka när det är Subztain liksom. Jag menar, nej, skäms. Vad heter du? Alexandra. Alexandra heter du. Hur många bultar finns det alldeles från? Ingen aning. Nej, inte jag. Hjälp då. Alla. Jag tror jag snackar för alla när jag säger att det har så jävla roligt då. Ja, det har det. Jag kan ju hålla med Katja och säga att det här är det roligaste jag har gjort på länge också. Ja, det här är bara grymt. Liksom, bara hela, vi har spärrat av den centralaste gatan i hela fucking världen. Vad säger ni om det? Ja. Vi har haft åskådare, vi har haft många åskådare. Poliser som har filmat. Poliser som har filmat. Ja, folk som har vänt sina egna kraftfrågor. Kommer du? Går in igen och stänger. Hej, vad heter du? Hello, Madeleine Madsandahl. Och vad gör du i den här filmen? Jag har varit makeupartist och jag har sminkat den här. Oh, fy fan. Ja, det är härligt. Bra jobbat. Och jag ska även sminka er. Kan väl sägas. Ja. Ja, men det är bra. Tack så mycket för att du ställer upp och hjälper till. Vad heter du? Tim Ljungberg. Och vad gör du? Filmar lite, tittar lite på fåglarna. Jag lät ju seriöst, det är bra. Tar lugnt, chillar. Vad heter du som ser ut som en parkeringsvakt? Fredrik Fredriks Jonsson. Jag filmar stora kameran. Den här kameran. Och vad heter, vi läggs du till höger? Jag heter Robby. Och jag filmar väl också, försöker hålla mig ur vägen. Ja, men det är bra, ni har ett strålande jobb. Tack så mycket. Tack. Stor jävla applåd till er. Så alla får vara med. Så. Tja. Tja. Jag har gått idag. Det har gått kanon. Jag är jätteglad. Det är riktigt skönt. En lång dag, men lång dag, mycket gjort. Det är också skönt att det är över. Ja. Men tråkigt. Men skönt. Ja, som sagt, vi har ju varit här i timmar och nu ser jag ut så här. Och vilken jävla dag vi har haft, vilka underbara människor som har varit med. Nu är vi färdiga. Nu väntar vi på att filmen ska redigeras av någon. Antingen om vi gör det själva eller om vi lägger bort det. Men inom åtminstone tror jag, från att behind the scenes-filmen kommer ut, så dröjer det kanske 2 månader. Tills att den färdiga produkten finns. Så att vi hoppas på det bästa. Subztain! Subztain! The law alone in your company, I am forgotten. If I'm present in your world, I am here. If I belong to you, you are the ghost.